Hjärtligt välkomna. Välkomna till den här minnesceremonin här idag. Jag tar det en gång till. Nu kom ljudet. Hjärtligt välkomna allesammans till den här minnesceremonin som vi har idag på den plats där Hälsinge flygflottilj F-15 en gång var aktivt. Jag som står här, för er som inte har presenterat mig för, jag heter Mats Helgesson och är flygvapenchef. Och anledningen till att jag är här idag, det är att flygvapnet fyller 90 år i år, och som en del i högtidlighållandet under 90-årsfirandet så reser jag runt till så många som möjligt utav våra nedlagda flottiljer och besöker kamratföreningar och veteraner. Och idag så är det Söderhamn och F-15 som jag besöker. Flottiljen här i Söderhamn är ju ett resultat utav 1942 års försvarsbeslut. Mitt under brinnande kriget bestämde man sig för att förstärka framförallt luftförsvaret. Och sommaren 1945 och egentligen 1946 kom flygverksamheten igång här i Söderhamn. Och det var ju från början ett jaktflygförband. Det var luftförsvaret som skulle stärkas, så de första årens verksamhet på flottiljen här var jaktflyg. Och som ni alla känner till så lades flottiljen ner som ett resultat av 1996 års försvarsbeslut, och flygverksamheten upphörde 1997.